Marcus är i år, Frida är dubbelt så gammal som Marcus, Klara är 5 år yngre än Frida. Skriv ett uttryck för Klaras ålder. Okej, ska vi titta för Marcus först. Marcus är ju i år. Frida är ju dubbelt så gammal som Marcus, så vi har 2 i år. Klara är ju 5 år yngre än Frida, så 2 i subtraherar med 5 år då. Så Klara är 2 i minus 5 och sen sätter vi parentes och sen år.